Hej allihopa, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det tisdag den 27 april och klockan är 9 på morgonen. Och idag blir det en ny vlogg. Som ni vet så har jag mått väldigt dåligt på senaste. Jag kan länka en video här i beskrivningen som berättar lite varför. Men idag så känner jag bara wow vad jag mår bra. Och det var länge sedan jag kände så, jag var på så bra humör. Ja men dels för att det är väldigt fint väder idag och det har varit liksom regn och snö senaste dagarna. Senast igår snöade det, vilket, ja det sög ju. Men det är väl typiskt aprilväder. Men i helgen, i lördags, så vart jag överraskad med en möhippa från mina bästa vänner, min syster och mamma. Och jag känner mig bara fylld av ny energi efter den här helgen och jag är bara liksom så glad och jag är tacksam och typ överväldigad över att jag blev överraskad. Det var bara så fantastiskt för mig att få den här helgen och det var så mycket kärlek och glädje och ja men jag är bara ja men jätteglad. Och jag kan faktiskt visa er här vad jag har på mig, för jag har på mig den kimonon som jag fick på ja men på min möhippa, så att det är en vit så här misslyckad så här, och kolla på baksidan. Bride, man ser ju inte så bra. Det står i alla fall bride to be på ryggen. Och tjejerna hade likadana fast rosa och på ryggen stod det bride squad. Det var ingenting som filmades som en vlogg på den dagen, men det filmades lite stories och sånt. Så att jag kan lägga in lite från möhippan här så att ni också kan få se. Dagar sedan nu och ni ska få se min bad efter pole dance, för den är blå. Här ska ni se. Ser ni vilket blåmärke jag har här på vaden? Och detta på grund av att jag gjorde ett x antal snurrar för att vi bara skulle få en bra på video. Så jag fick ju göra massvis med gånger för att jag gjorde ju inte bra på första försöket om man säger så. Men i alla fall, nu så ska jag tvätta mitt ansikte, jag ska ta på mig kläder och sen ska jag faktiskt hämta upp min syster och åka till IKEA. För att jag tänkte överraska Jesper med lite ny inredning idag. Vi har pratat om att byta ut den här skänken ett tag för att ja, men hallen har varit lite svår att få till här för att den är alltså tar man en bild i det här rummet så blir det spelar liksom ingen roll om du ligger på ett svartvitt filter eller inte för att allting är svartvitt och grått. Så att vi har pratat lite om vi kan göra om här och kanske få in lite mer färg. Och inte ha den här gråa byrån då utan ha, jag vet inte om ni vet vilken den är, Stockholm från IKEA, den är typ lite valnötträ. Det är egentligen strunt samma för ni kommer ju få se den nu när vi åker och köper den. Men det blir kul för att Jesper vet inte om, eller vi har ju pratat om det, man vet inte om att jag ska åka och köpa den. Så det blir en kul överraskning för honom. Men först då så ska jag göra min lilla ansiktsrutin och ta på mig kläder. Och sen drar vi! Systrarna på IKEA. Halloj! Och Tilde fick följa med för att jag orkar inte bära själv. Jag har precis varit på service, sån här, när man kollar om det finns ens i lager. Och den vi ska ha i lager, det fanns en enda kvar. Så att vi hade tur att vi var här redan vid 10. Och det är den här jag tänkte köpa. Jag tror den här kommer bli fin i vår hall. Den är lite längre än den vi har, men den får plats. Nice. Det här är väl fint. Och sen typ i den här tänker jag man kan lägga så här nycklar och sånt. För Daisys grejer och sånt. Ja, och Daisys grejer. Sen kanske man ska ha några lådor i så att Jesper kan lägga sina arbetskläder. För han brukar ha dem i hallen, sina byggbrallor och det där. Och sen är det likadant på. Men alltså det är ändå ganska mycket förvaring. Nice. Och för er som undrar så är det här Sideboard Stockholm. Här ser ni. Och vi har precis, oj nu tappade jag munskyddet. Vi har precis fått en lapp så att vi kan hämta ut den här. Och sen när vi ändå är här på IKEA ska jag också köpa en klädställning som jag ska ha i kontoret för kläder när jag gör samarbeten så att jag kan hänga upp dem så att jag har koll på vad jag har för jobb att göra. Och så lite galgar till det. Men sen ska jag åka hem för att vi ska inte hålla på och gå runt på IKEA nu under corona utan vi ska bara snabbt in, snabbt ut. Det svåra, Jesper har ju röstat för att vi ska köpa
den här, för att den kan man rulla så här, flytta runt typ, plus att man kan ställa skor. Men den är, alltså, den är väldigt basic och inte så här, alltså den är inte dösnygg. Och sen den här tycker jag nästan är finare bara för att man inte ser stål, men den är tråkig och man kan inte rulla den och man kan inte ställa skor. Och egentligen är den här snyggast, men den passar typ inte in. Den där känns för stor. Eller hur? Eller hur? Kanske lite stor. Jag tycker att jag köper den. Och här har vi galgar. Jag tänker att jag ska ha de här till kontoret. Så nätta galgar. Tar två stycken. Hemma från IKEA och klockan är prick 11.31. Och jag och Daisy. Daisy, hej. Vi ska snart gå ut, men jag inväntar mamma tills att hon ska få sin lunchrast. Så kan vi gå tillsammans med mamma och Barbie så blir det lite trevligare. Men nu har jag i alla fall fått upp det, så att här har vi byrån. Jag blir lite orolig att det ser ut så här. Jag hoppas att det inte är någonting som har gått sönder, utan att det bara är så att det ligger skruvar och sånt här. Att det är därför den är lite, ja men, ja, byd sådär. Och sen ställningen, det blev den som man inte kunde rulla och utanför den... Båda två såg ju ganska... Alltså det är ju inget speciellt mer då, men jag tyckte den här såg mest okej ut. Och medan jag väntar på att mamma ska höra av sig att vi kan gå ut, så tänker jag att jag ska börja ta hand om tvätten här för att sen kunna montera klädställningen, för den ska stå här. Och se här, här är ballonger från möhippan i helgen, och det här är då en ballong som ska se ut som Jesper, så att den hade jag runt armen hela dagen och var tvungen att ta med den på alla aktiviteter. Daisy är lite rädd för den, det är därför den står här inne i kontoret. Behöver inte vara rädd, Daisy. Nej, du behöver inte vara rädd. Nej, det är ingen fara. Jag insåg nu när jag började ta i tvätten att den är faktiskt inte torr än. Vi tvättade det här igår kväll, så att jag har väl inte... Hon är torkad helt och hållet, så att jag får göra det lite senare. Men jag satte upp klädstången ändå så länge. Och här har vi den. Det har varit lite trångt nu när tvätten och så står här. Men i vanliga fall, hallå, så är det ju helt tomt i det här rummet. Så att jag tror faktiskt att det här kommer bli jättebra. Och jag tyckte det var fint att jag valde de här lite mer nättare galgarna. Jag tyckte det passade bra. Sen så ska ju den här kanske inte egentligen hänga här. Men nu, eftersom att den är ny och så fin, så får den hänga här. Och nu du Daisy, nu tror jag Barbie är redo att gå ut. Vill du gå ut? Ja, vill du gå ut? Ja, kom då. Kom så går vi ut. Nej men där! Spring då Barbie! Ja, kom igen! Ja, kom igen Barbie! Spring då! Spring du eller? Barbie. Gå lätt allting. Nej, det går inte så bra det här. Jag har hunnit så här långt. Och kommer till den här biten. Och förpackningen var ju trasig. Och vad ser jag när jag öppnar? Den här är ju helt knäckt. Jag vet inte om ni ser att den är liksom helt byt. Så den här går inte att använda. Åh, det ser liksom ut så här. Så jag ringde i alla fall precis IKEAs kundtjänst för att se hur vi kan lösa det här på bästa sätt. Och hon sa att jag kan åka och hämta, för det här är tydligen... bottendelen, och jag kommer kunna få en ny sån, men den finns ju inte i Kungens Kurva där jag köpte det här, eftersom det här var det sista, utan jag måste åka ut till Barkarby, och det är en bit, det tar typ 40 minuter enkel väg att åka dit, så att jag kände bara, jag ville bara göra klart det här som en överraskning till Jesper, så att han skulle få liksom när han kom hem innanför dörren och bara, wow, kolla, jag har köpt en ny möbel, men så kommer det ju inte bli nu, inser jag, så att jag tänker att jag monterar den här så gott jag bara kan, och så får åka till Barkarby sen. För att, ja, det har varit lite jobbigt, men...
Klockan är nu 3:20 och jag känner att jag har läget under kontroll ändå trots omständigheterna. Så att här har jag monterat ihop så gott jag kan. Och sen även här i hallen har jag monterat ihop så gott jag kan. Och för att vi ska komma vidare nu så behöver jag den här bottendelen. För att det ska alltså vara, nu är den upp och ner, så det ska vara en botten som ligger här över. Och den ligger ju där och är trasig. Men jag fick precis ett sms från IKEA Barkarby att den är redo att hämtas ut. Så jag tänker att jag sätter mig i bilen direkt. Och åker väl ut hela vägen till Barkarby. Och hämtar den här delen. Så att jag blir klar med den här skänken idag i alla fall. För det kan ju inte... Ja, men det kan ju inte stå så här. Tyvärr så kommer ju inte jag få ta del av Jespers reaktion då om han blir glad att jag har varit och shoppat idag. Men så får det bli idag. Jag måste åka nu för sen har jag andra planer ikväll så då hinner jag inte. Så då åker vi. Klockan är nu 5:30 och jag är hemma igen. Jag ska bara säga det. Köerna de här tiderna är inte att leka med. Det tog mig 2,5 timmar att köra fram och tillbaka. Och då var det ändå så här... Alltså jag fick jättebra hjälp på IKEA, de hjälpte mig på 5 minuter var det klart. Så att, inget mot IKEA utan det var enbart köerna som var jobbiga mot mig. Och nu är också Jesper hemma. Du vart ju lite överraskad ändå, fast det inte var klart. Bravo, mycket bra. Vart du glad, vart du glad när du kom hem och det stod där? Ja, jag var lite överraskad. Jag bara yes, jag köpte den. Ja, så att nu ser det ut så här, så att det var alltså den där delen längst ner som var trasig. Men nu är den där. Så här har vi hyllorna som ska upp och så har vi dörrarna. Och sen in med lådorna och sen är det klar. Har du lust att hjälpa mig med det sista då? Vill du ha hjälp? Ja, gärna. Absolut. Vad dricker du? Undrar du dig en tisdag? En corona? Ironiskt nog. Ja. Sådär! Nu har vi den. Den är uppe och jag tycker faktiskt att det blev väldigt bra. Inte lika svartvitt. Och jag kan säga det att jag tycker det faktiskt ser snyggare ut i verkligheten än på kameran. Så nu ska jag bara ta dekorationerna här som vi har ställt här så länge. Och sätta tillbaka dem. Så, nu sitter jag i bilen igen. Den här gången med Jesper. Det känns som det är det enda jag har gjort idag. Bara kört bil fram och tillbaka. Men nu sitter vi i alla fall i bilen igen. Klockan är 6:50 och vi är på väg för att ha ett möte med vår vigselförrättare. För vi har nämligen bokat en vigselförrättare så vi kommer ha en borgerlig vigsel till bröllopet. Och den kommer ske utomhus och det kommer bli helt magiskt. Vi får hoppas att det kommer vara bra väder den dagen. Men det är jag helt säker på att det kommer bli. Jag försöker mantra in det i universum att det ska vara bra väder. Ni kommer tyvärr inte få vara med på det här mötet med vigselförrättaren. Vi vet inte egentligen riktigt vem det är för vi har aldrig träffat honom. Men vi ska prata med honom, vi ska gå igenom lite hur vigsel ska gå till. Han ville veta lite om oss för han ville kunna säga typ, ja, men, lite fina ord om oss under vigseln och sådär. Så att det ska bli lite spännande, det ska bli kul. Jag ser fram emot det här mötet. Klockan är nu 20:33 för att vara exakt. Vi har precis kommit hem från det här mötet med vigselförrättaren. Han var jättetrevlig. Han var superskön. Eller han var mysig, det var... En äldre herre. Han bjöd på lite fika och kaffe och vi pratade ihop oss lite och det känns som det kommer bli jättebra. Jag är jätteglad att det är just han som ska ha vår vigsel i alla fall. Ja, men superskön gammal man. Ja. Som har sitt på det torra. Nej, men som verkar kunna sin grej i alla fall. Ja, så jag tror det kommer bli jättebra. Visst. Och nu som sagt, klockan är 20:30 och vi har inte käkat middag än. Och jag är alltså döhungrig. Och jag var egentligen döhungrig innan vi åkte på det här mötet men hann inte käka. Så att vi ska fixa middag nu. Men jag känner att jag avslutar vloggen här för att nu är det liksom panikhunger här. Så att jag säger så. Tack för att ni har kikat på den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte den var bra. Och i så fall får ni mer än gärna lämna en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal så ses vi snart igen i en ny video. Så till nästa. Ha det bäst. Hejdå!